Du tittar på Riks. Nyligen stängdes podcasten Samtidigt ner. Och detta gjorde det av publiceringsverktyget Anchor. Och med mig i studion idag för att kommentera har jag Erik Dahlin som är fastighetsentreprenör, opinionsbildare och programledare för Samtidigt. Välkommen Erik. Tack så mycket. Du glömde civilingenjör, men det är okej. Hur kommer det sig att er podcast nu blir avstängd från det här publiceringsverktyget Anchor, som ägs av Spotify ska sägas? Ja, säg det. Vi fick ett mejl av dem i tisdags morse där det stod att vi hade brutit mot deras Terms of Service och inget mer. Och det var ett ganska glatt mejl sådär att ja, tjo och tjim, ni är avstängda och hej då. Så ja, det var inte så jätteglatt för oss i alla fall då. Men jag ska säga det att det här publiceringsverktyget Anchor, det är ju genom det som vi lägger upp podden på andra plattformar, till exempel podcaster. Man kan lägga upp podcaster utan att gå via Anchor, som jag förstår det. Men det är lite svårt att göra på en kafferast. Så därför i dagsläget så, de nya avsnitten, de som sänds från och med den här veckan, de har vi inte kunnat lägga upp på någon poddplattform. Däremot så finns vi fortfarande på YouTube då. För de har ingenting med Anchor att göra. Men på Spotify är all vår historik raderad också. Så vill man lyssna på gamla poddar, poddavsnitt, då får man gå till podcaster helt enkelt. Eller någon annan podd. Jag har inte riktigt tyvärr koll på exakt vilka plattformar vi ligger på. Men finns de här avsnitten sparade någon annanstans? Eller är ni liksom utraderade från historien? Ett av kraven för mig att delta och lägga min ideella tid på podden var att jag skulle slippa hantera tekniken. Så att jag hoppas att de som har tagit på sig den uppgiften har backupper. Men det utgår ifrån att de har. Kan du berätta lite mer om Samtidigt? Alltså vilka äger och driver den och vilka är med där och medverkar? Du är programledare ska sägas. Ja, precis. Mm. Det var precis det jag tänkte komma till. Jag är programledare och jag talar väl ibland om vad jag själv tycker och tänker om saker och ting också. Så i den meningen kanske jag inte är någon traditionell programledare. Men med mig så har jag varje program då Dick Eriksson från Samtiden, och det är ju en nättidskrift som ägs av Samtid och Framtid, och det är även det bolaget som formellt äger och ger ut podden Samtidigt. Och Samtid och Framtid ägs ju då utav Sverigedemokraterna, så att det är ju det är ju inte en sverigedemokratisk podd på det sättet, därför att vi säger ju inte exakt vad som står i partiboken. Men då kan jag faktiskt nämna det också att den tredje deltagaren är Linus Bylund, så att han håller sig ju till vad Sverigedemokraterna står för. Men podden som sådan är inte en sverigedemokratisk podd till 100%, fast den ägs ju då rent formellt av Sverigedemokraterna. Och det är ju lite, tycker jag, besvärande att det borde vara besvärande för Spotify att man liksom går in och klipper en podd som ägs av Sveriges tredje största parti utan att ens förklara. Vi hade inte fått en enda varning. Så att det här kom ju som en ren blixt från klar himmel då. Mm. Så ni har inte ens en aning om vad det kan handla om? Jo, vi spekulerar naturligtvis. Vi har ju tagit upp kontroversiella ämnen. Jag kanske inte ska nämna dem vid ord här, men det kanske har att göra med något form av virus som sprids runt jorden just nu. Som jag vet att det finns en väldigt känslighet kring. Och vi har ju inte anfört några konspirationsteorier överhuvudtaget, men det finns en väldigt känslighet kring den frågan och andra frågor. Men som sagt, vi kan bara spekulera, och jag vill också säga det att vi utgår ju från att vi kommer tillbaka på plattformen inom ganska snar framtid. Jag gjorde en överklagan någon timme efter att vi hade fått mejlet. Och då skulle de höra av sig inom 48 till 72 timmar. Och vi befinner oss just nu i det spannet. Men jag tittade mejlen precis innan den här inspelningen, och då hade vi inte fått någon återkoppling än. Och det är publiceringsverktyget Anchor som alltså stängt av er. Men ni förekommer också under podcasts och så vidare, den här appen, eller? Ja men precis. Alltså Anchor är ju ett verktyg för oss. Istället för att vi laddar upp podden på podcaster, på låt säga SoundCloud och på Spotify, att vi liksom tar oss den tiden att
gå in på varje sida och lägga upp podden, så lägger vi upp den bara på Anchor och sen sprids den. Så nu gör jag lite reklam för Anchor faktiskt, för att det är ett väldigt bra verktyg där man då kan lägga upp på ett ställe och sen blir man distribuerad på en massa olika plattformar. Nu vet jag inte just om SoundCloud har samarbete med Anchor, men det var ett exempel på en annan plattform. Men i och med att Anchor och Spotify är ju inom samma koncern, så har vi, det är därför jag antar att hela vår historik har blivit raderad på Spotify. Men historiken finns ju som sagt kvar på till exempel podcast. Jag har inte tittat på andra plattformar, men där finns den kvar så som i dagsläget då. Hur många lyssnare har ni ungefär i dagsläget? Oh, det är många. Nej, men vi har kanske på podden, vi har haft Jimmy Åkesson som gäst ett par gånger, och de avsnitten ligger väl på kanske en 5000 och sånt där och över. Ett vanligt avsnitt, innan vi började sända på YouTube, så låg de normala avsnitten där vi inte hade någon speciell gäst då, så låg de på ungefär 3000. Vi fick ett meddelande från Spotify i slutet av förra året där de meddelade att vi var nummer 25 inom kategorin newspoddar. Mm. Nyhetspoddar, för de som inte förstår engelska. Och det är ju då gissningsvis inom Sverige. Jag tror inte att vi är nummer 25 i världen. Men så det är väl ungefär där vi ligger. Sen vi började med YouTube, så distribueras vi också via Sverigedemokraternas YouTube-sida. Vi har en egen kanal där och även på Samtidens YouTube-kanal. Och där har vi ju, det är nog uppemot 10 000 minst per avsnitt. Och det är 2 avsnitt per vecka, så att det är tiotusentals visningar per vecka då. Mm. Och vad kommer det här betyda för yttrandefriheten nu, att ni liksom blivit avstängda på det här viset? Ja, det här betyder ju i princip ingenting för yttrandefriheten, därför att vi kan ju fortfarande använda andra kanaler. Då kan ju de som betalar för ett premiumabonnemang på Spotify uppskatta den kanalen. Då kan ju de välja om de vill vara kvar där eller inte, och kanske då gå till använda podcaster som är helt gratis, reklamfritt då. Och en del kanske väljer att stanna kvar på Spotify och inte lyssna på oss, utan hitta någon annan podcast och lyssna på istället. Och dessutom, man ska inte göra en höna av en fjäder. Alltså vi är en liten röst i det stora hela, så att vi blir avstängda har ju kanske inte så där väldigt stor betydelse för yttrandefriheten i det stora hela. Men det jag inte gillar, det är det här sluttande planet. Alltså man tar ett litet steg i taget. SvebTV blev avstängd från YouTube de fick en varning då i somras. Och sen går några månader till, sen blir de permanent avstängda. USAs förra president Donald Trump är permanent avstängd från Twitter. Och det är massa sådana grejer som har hänt. Men om allt det här hade hänt under en och samma vecka, då tror jag att det hade blivit ett väldigt liv i debatten. Men nu tar man små, små steg hela tiden, och det är väldigt oroande. Mm. Och vi lär återkomma till hur det går med den här avstängningen och vad det berodde på. Tack så jättemycket, Erik Dahlin, för att du medverkade. Ja, men tack för att jag fick komma hit och berätta och lugna våra lyssnare lite grann, och att vi har stor förhoppning om att komma tillbaka inom kort tid. För vi tror ju att det här bara var ett misstag. Mm. Och tack för att ni tittade på Riks.